Viktor Andersson. Hur mår du? Ja, vad tror du? Tror du mår jättebra? Ja, helt underbart. Alltså, det är bara att kolla här bakom hur många supportrar vi har här. Och ja. Lyckades vinna till slut och det är väl det vi har kämpat efter hela säsongen. Så här, jag började gråta efter signalen faktiskt. Det var glädjetårar, det var ren själv lycka som kom. Vad hinner liksom? Nej, alltså, när du spelar matchen, man bara fått höra från folk runt omkring, försök att njut, men alltså, det går inte. Nej. Det är så mycket som händer i skallen runt omkring och andra saker, så att det är, försöka spela innebandy. Jag tyckte matchen böljde fram och tillbaka idag. Och sen så hade vi några vassare gubbar som klev fram av den läget som gjorde att vi vann. Så jävligt tajt, alltså, jag lider med Linköping som behöver torska liksom, på det här sättet. Ja. Det har varit väldigt mycket snack om den här rutin och så vidare inför den här finalen. Ni visar kanske att ni är lite mer vana vid det här, vana vid att vinna. Hur känner du för det? Ja, alltså vi har ju sådana spelare som har varit med länge faktiskt att fram. Kolla Matte Samuelsson, han höll ett brandtal inför finalen igår där han sa liksom att gör det bästa ni kan utav situationen. Ja. Vi ska inte gå därifrån och känna att ni har kunnat ut mera. Så ut och kör. Och, ja, han gick i bräschen för oss idag, gjorde två mål, spelade jävligt bra. Så att, nej. Det var ju han och sen alltså Jimmy då som klev fram. Alltså, det är ju rutinerade rävar, så att, nej, det var det som var tungan på vågen. Visst. Hur är det att spela inför en sån här publik då? Och ni har rekordpublik till två arena. Alltså, det är underbart att ha de här, men när du väl spelar, man är så fokuserad så du tänker inte på det som händer runt omkring så jävla mycket. Du hör när man gör mål att det jublas, men man är så jäkla fokuserad. Det är så stort eftersom man upplever det här så sällan. Ja. Så man hinner inte ta in det runt omkring, så att det är bara att passa på att njuta nu efterhand. Tycker du ska göra. Stort grattis. Tack.